Is the children in here? Oh, they. So. Whoa, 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 whoa. Are you attached to the doll inside there? Vad är det som lyser under? Ja, katt, liksom, under sängen. Don't have to be scared of me. I just want to play with you. Och igen! Men gud, Are you the one that killed the children in here? Det är någon som står precis bredvid dig. Oh my god! Jag känner mig faktiskt ganska hotad idag. Sally! Make a instrument go off. Då är vi framme i Villisca och X-Murder House här i USA. Alltså wow, vi har sagt det innan, det finns några ställen runt om i världen som är med på våran bucketlist. Det här är ett. Den här byggnaden, alltså, det är ju ett tragiskt dödsfall, faktiskt flera. Alltså 1912 så slås en hel familj ihjäl här inne. Det är ganska klantigt för att höra hur polisen hanterar allt det här också. Så det blev ett cold case. Så det här är fortfarande det största cold caset här i Villisca, vad jag har förstått. De har aldrig fångat han. Nej. De har aldrig kunnat riktigt pinpointa. Men det var en häxjakt i hela samhället här. Folk pekade väl ut varandra och allt det här. Till och med yxmärkena är kvar i taket. Alltså, då, jag tror att det ger en lite känsla på vad som faktiskt har hänt där inne. Men fenomenen som händer inne, alltså det är allt ifrån att man ser skuggor, dörrar öppnas och stängs, EVP:n som spelas in. Steg. Ja, men vad säger du? Ska vi sätta igång? Vi tar och kör igång. Yes. Vi går in. Då är vi inne i huset nu då. Ja. Teamet sitter ute i, det är lite lada typ, jämte det här huset. Mörkret har ju kommit. Ja. Syrsorna är här. Nu är stämningen och här. vi kan säga att det är Oscar runt omkring oss också. Det blinkar i hela himlen och ändå är vi stjärnklart ovanför oss. Ja. Vi kan säga, vi hade ju en live här innan. Ja. Den finns ju ute på kanalen att titta på självklart. Ja. Men det är en helt annan känsla idag här inne i huset, om jag jämför med igår. Det känns som att vi har rört upp någonting. Det är... Jag vet inte. Det känns som energierna är mer iakttagande nu. Man känner sig mer iakttagen nu. Vi var inne snabbt och la in lite instrument tidigare. Och det är ju så här, det är ett speciellt hus. Vi har ju pratat om det här väldigt mycket. Det här är ju ett av USAs mest hemsökta hus. Så det har spelats in grymma EVP:n. Vi har varit här. Vi har också fått jättebra EVP:n. Så man är väldigt taggad och har en väldigt respekt för huset. Framförallt ovanvåningen är väldigt speciell att gå i. Men vi sagt vi är flera stycken. Vi kommer att slänga runt i konstellationer, testa olika saker och se. Men jag tänker att du och jag börjar kika igenom. Ta med oss lite instrument och så går vi runt. Precis. Och vi kommer blanda både svenska och engelska kan vi säga. Ja. Under den här utredningen. Jag tänker jag går in och lägger den här direkt i sängen. Gör det. Wow, kom och lukta. Vad är det som luktar, Tony? Va? Vad är det som luktar här? Det här luktar... Det luktar starkt av någonting. Det här är jätteunken doft. Alltså. Nej, det luktar ju som Sally House. Ja! Visst, ja! Det är det Sally jag House. reagerar på. Kroppen reagerar också. Ja. Och jag kan säga så här, vi har ju Exakt. pratat med ägaren Johnny, han är hur bra som helst och han säger att de här husen har någonting tillsammans. Ja. Hello, welcome. Den har inte tagit någon rörelse där nere. Nej. Ingen trevlig källare. Nej, gå fram dit och lukta.
Det luktar inte gott där. Nej, fy fan luktar det. Det luktar ju inte vad. Men jag vet inte heller. Och fy, det luktar typ död. Svavel. Alltså verkligen så här typiskt demonisk lukt där nere. Okay, we're gonna close the door again. Sjukt. Jag ska bara... Visst var det samma adress till Sally House och den här? Jajamän. Ja, det är samma adress. Tänk så här har vi huvudkudden. Jag lägger det här någonstans. Ja. Det ser makabert ut, jag förstår det. Men kan det scenariot återspelas? Så får vi se. Nerve. Nerve. Det är här då Lena och Ina blev ihjälslagna. De 2 barnen som inte tillhörde familjen, de var grannflickorna. Och det sägs att Lena där, att hon försökte värja sig från yxan. Det är hon den enda som hade skador på armen enligt han som har hand om det här. Lukten är inte kvar. Nej. Det var borta, direkt gick in. Jag bara, det är någonting som jag känner igen. Exakt. Okej. Okay. Is the children in here? Are you still here? Can you lay on the bed? Nose. Nose. Ja, vi luktar det. Ja. Levitation. Okej. Okay. Can you make something levitate? Bro. Någon bro emellan då. Symboler. Batterier håller på att gå på den. Batteriet håller på att pendla här också. Mars. South Carolina. South Carolina. Bro. South Carolina. Jag tänker om du försöker säga någonting. Jag tänker man får fram mer om den mördaren. The killer, what's the name of the killer? Is he here? Binder. Bind. Behind desk. Indikerar. Is there something behind? Jag stoppar in en arm här och jag ryste till. Och här ser jag att de har täckt över speglarna, precis som mördaren också gjorde här. Efter han hade haft ihjäl alla, så sätter han för. Så det är också galet där. Dan fick jag fram. Dan. Rest. Vila. If there's somebody here with us now, can you go to this bed? Spectre. Är inte det typ? Var det smäll eller? Jag fick någon stickning på vänsterbenet. När du säger jag fick stickning här på höger. Här, som att det var som ett elektrisk typ. Ja, jag har 2 stickningar på benet. På framsidan och på baksidan. För det är som han säger, ägaren här också, att det finns ett samband mellan Sally House och det här huset. De som ägde Sally House när det hände där var också här. Och då sa han, jag såg henne här också. Och när han menar det betyder att han såg den lilla flickan. För en av de flickorna, nu har vi ingen bilder här, men har också en stor fläta i håret precis som Sally har. Are there any children in here? Är det barn här? Skulle du kunna röra någonting på borden? Eller knacka? Can you like that? You can come to this and talk to us. Who are you? Ska vi prova en EVP-session här inne? Och jag tycker vi ska köra EVP i varje, Ja, vi måste göra det. i varje rum. Jag lägger ner den här så länge. Ja, kör. Och ni som inte har sett det innan, den här alltså, är en diktafon som man spelar in. Vi kommer ställa frågor, vi kommer vara helt tyst. Den här börjar spela in ifall det är någonting annat mellan frågorna som vill prata. Då spelar den in det som kommer igenom. Vi kanske inte hör allting nu på en gång. Vad är det som lyser under? Vad är det som lyser? Katt, liksom, Katt, under liksom. sängen. En boll är det. En Eller är det en ballong med en grej i? Jag såg att det började lysa plötsligt. Wow, vi tar en EVP dit då. Ja. Are you under the bed? Who are you? Are you one of the children hiding under there?
Or are you the dark entity in this house? Tell us your name. Whatever. Are you under the bed? Who are you? Are you one of the children hiding under there? Or are you the dark entity in this house? Tell us your name. Ja, inte riktigt. Inte riktigt. Men ska vi testa så här i och med att det var ändå blinkning. Jag kände någonting. Ska jag ställa frågor uppe? Vi lägger den under sängen. Men ska vi lyfta upp lakan lite mer? Ja, Jag vi vill gör det. gärna se om det är något som kommer ut. Vi gör så här. Vi lyfter upp så här. Då testar vi. Ja, så står vi still då. I'm gonna put this under the bed. Can you scream at us if you are there? Who are you hiding under there? Can you tell us your name? Are you the one that killed the children in here? Or is the children under the bed? What are you? I'm gonna put this under the bed. Can you scream at us if you're there? Who are you hiding under there? Can you tell us your name? Are you the one that killed the children here? Or is the children under the bed? What are you? Inget där. Nej. Det är intressant. Ja, verkligen. Men Ja. coolt att ändå någonting triggar igång den här. Jag ska kolla, måste den röra den här eller vad är det som händer? Ja, Du måste röra man den. måste ju röra ballongen för att den ska... Den är längst in i hörnet där och jag menar, ingen av oss rörde ju den där. Nej, Vi såg den bara börja blinka. sjukt. Så thank you. Thank you. Vi gör så här, vi går uppåt, vi tar med den polskripten, låter den där vara. Sen lägger vi en till där uppe i en säng. Ja. Och yxmärket är ju med kvar här Det sitter där. i väggen. Jag lägger den här. Gör det. Vi får inte ligga i den här sängen, den här är väldigt trasig. Ja. Men här ser man också hur mördaren hade... Vad var det? Så det. Det lös blått en gång där inne. Undrar om det är den där... Vi har en kanin där. Ja, den där som leksaken där. Ja, Jag sätter en polterskript igen här, kan vi se. gör det. Are you in there hiding? Can you play with the toys? Can you throw something? Can you make a ball come out? Jag ska prova en grej. Jag ska bara hämta en boll härifrån. Om det finns någon boll. Där. Vad var det? Va? Det lät som en liten tjej eller ett barn. Var kom det ifrån? Här någonstans. Härifrån. Okay. If there are any children in there or someone that wants to play with me, I have a ball in my hand and I'm gonna throw it into you and I want you to throw it back, okay? You don't have to be scared of me, I just want to play with you. Or can you make something move in there? Kasta någonting till mig om du vill. Medan du sitter här när jag kommer Tony. Jag lägger rörelsedäcken här i sängen. Gör det. Exakt vart föräldrarna låg. Så har vi en där nere och en här uppe. Sally. Sally! Fick jag upp. Wow, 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 wow. Det är en connection med Sally House. Eller hur? Farmers. Okej. If you know Sally, can you touch the teddy or the iron stick on the bed? Okej. Vi testar EVP:n här och se om vi har en liten flicka som snackar. Prova det. Jag drar igång den här i samma veva också så har vi den färdigt. Nu har vi allting som är. You gave us the name Sally. Are you here with us now? Or is it something else in here that say that you are Sally?
Have we seen you or heard you before? Stoppa. Lyssna vi igenom den. You gave us the name Sally. Are you here with us now? Or is it something else in here that say that you are Sally? Have we seen you or heard you before? Jävlar. Jag vet inte vad det sista. Jag tror det här, när vi analyserar det där, vad det är för någon. Den pratar till oss. Vad är det? Det är som... Can you make that noise again? Det är en flicka som skrattar. Jag får en bibel jag måste ta. Håll den här. Okej. Jag ska gå in med den där. In i vinden. So if you are in there now, touch that device. If you are in there, we will join you. Are you scared of us? Vad är det? Alltså. Jag hör sån jättesvagt. Jag ska placera den, vänta. Okej. När du startar. Jag måste bli... Ska omringa så här. Ska du ta det på? Så nu har vi den nallen där. Vi har den där. Allt är på golvet nu. Ja. Så en röstdäckare på sängen där nere i barnens sovrum. En röstdäckare här i föräldrarnas plus handhållna melmiten där. Och sen har vi PRSen där och en nalle på golvet här. Stop hiding from us now. We hear you. We're recording your voice on this. So show yourself now. Are you attached to the doll inside there? The doll filled with dirt from different haunted places? Är det någonting med den dockan där inne? Kan du stänga de här dörrarna? Can you shut these doors? Sätter de här har de satt in gåvor, pengar. Precis. Och dockan Tony pratar om nu, det är att det sitter en hemsökt docka rakt fram in i det här rummet. Och nu lägger jag också ut en flux i sängen här. Ta upp den här bollen, sätter den på sängen också. Där är en docka som kan spela kanske. Ja, jag satte den dit också då. So you can play with these things. Vi gör så här. Vi startar den här och lämnar den här. Och så går vi dit bort. Okej, utan att ställa någon fråga alls. Ja, vi låter den bara ligga där ett tag och se om vi dokumenterar någonting. Startar den. Lägger den. So if you want to talk to us, talk to that device on the bed. Hinner du se om det kommer instrument som går igång? Det är kanske bättre om det har varit... skitsamma. Vi är helt tyst bara i 30 sekunder. Ja. We're gonna be silent now so you can speak to us if you are in or on that bed. Ser du diktafonen jobba? Jag säger att den jobbar. Gå och hämta den nu för att lyssna på det. Vi står kvar här. Det såg ut som att den här röda lampan här indikerade som att den tar emot. Ja, men det var rätt som, det var ju igång hela tiden. Så. Hallå? Hello? Okej, starta den. If you want to talk to that device on the bed. Now you can speak up if you are in or on that bed. Som hon dog. Sen hämtar jag den. What? Den pratar ju, den säger Jag startar någonting. den en gång till. Kör slow motion. Här,
Yes. Yes. Jag kan säga så här. Jag tror jag vet vad det är. Vad? Det är nog pappan. Han har inget stämband kvar. Han blir så jäslagen så han kan inte prata. Han kan ju bara gurgla. Och du tänker så att det är han då? Det är nog han som skriker rakt ut. Han försöker fram. Och det sista han gör är takt och så försöker han formulera orden. Det går inte. Is this the dad? Is that the dad trying to talk with us? Go to the blue light on the bed. Or is it the dark entity in this house? Det här är en teori de har också. Att samma energi som påverkade han som tog ihjäl i huset som Gud glömmer, Amityville Horror, påverkade han. Samma påverkade den här personen som gömde sig här inne och gör det. Alla snackat om en mörk skugga, en skepnad. Det känns Hur går som det för att någon dig? sitter på ryggen typ nu. Det känns som att man har någon som klänger på min... Alltså det känns som någon hänger på mig. Det får svin ont i skulderbladet. Ja, jag går ner och hämtar SLS här. Are you the one screaming at us? The father or... Was it a female that did this to the children? Vi har med någon kraftig energi. Kan du kasta ner något av de här mynten här på bordet? Can you throw something at us? Is there any children still stuck in this room? Can you go to the blue light? You don't have to be scared of us. If you exist in this room with us now, go to the blue light and make it green. Want to see and feel your energy? Are you afraid? Här. Okej, ska vi lyssna. If you are here, can you please show yourself behind me? I still feel like something is attached to me. I feel the pain in my shoulders, like you are leaning or hanging on my back. Can you please show yourself? Jag släppte lite grann faktiskt. Jag känner inte det där. Nej, jag får ingenting som... Jag får inget som poppar upp här. Ingenting annat i rummet. Nej. Och ingenting annat hände när jag var iväg heller. Nej, jag försökte få kommunicera med det som var här. Om det, jag hade en teori kanske att det kanske är rädd det som är här. Om man tänker på vilka vi är som bara kommer som inte bor här. Om det är något sånt som de känner. Ja. Ska vi prova att gå in på vinden då? Det är på vinden också. Så den här dockan när man tittar på den sitter ju där inne. Ser ut som att han har så här halvstängda ögon och bara stirrar på en lite så här halvsömnigt. Du har något direkt där. Jag har något. Så där går min hand. So who is this? Can you move one arm for me? Can you make that teddy bear play? Ljud Från dockan. från dockan. Bra. Vi kör inte spiritbox, vi kör. I want to hear your voice. Can you talk to me? What is in here? Do you have the power to hurt us? Do you want us to leave this house? Should we fear you?
What are you? Stopp. What is in here? You have the power to hurt us. You want us to leave this house. Yes. Yes. Should we fear you? What Look are out. you? Look out. Ah. Kan vi spela upp det igen? Kan du backa 50 sekunder? Ja, nu var sista där. Okej. What is in here? You have the power to hurt us. You want us to leave this house. Yes. Get out. Should we fear you? What are you? Det där, look out. Ja. Okej. Du varnar oss för saker. Du kommer igenom, vi hör dig. Kan du göra någonting här inne i det här rummet där vi är med dig? Can you do something? So we know that you are in here. You can take our energy. Du kan ta vår energi och göra exakt vad du vill. Ska vi prova att prata svenska en gång bara i EVP? Vi kör till sånt. Men jag tänkte, vi kan köra spiritboxen. Okej. Sen kommer svenska igenom. För det har också hänt där. Ja, Att de som pratar franska kommer in och franska typ. precis. Vem har vi här inne? Säg ditt namn. Kan du få den där teddybjörnen och börja spela? Eller lysa upp? Nej. Nej. Det var svenska. Ja. Precis som man har sagt. De har haft, jag skulle säga, de har haft fransmän här. De har fått svar på franska. Tyskar. De har fått svar på tyska. Nu får vi nej. Så det är intelligens. Vänta. Var det någon som spelade? Jag hörde inte. Prova igen. Kan du säga mitt namn? Kan du säga hans namn? Tony. Sa du det? Jag lät som det. Vill du prata mer med Tony? Jag tyckte det var supertydligt. Vad heter du? Om du vill prata med mig, säg vad du heter. Vill du hälsa mig någonting? Vem är du? Are you attached to the doll? Kommer du med den här dockan hit? Det är som ögonen för efter när man tittar på den. Är du fast i den här dockan? Possibly. Så är det. Det lät som passade. Va? Vad är ditt namn? What's your name? What do you want to do with us? Då är ju Per framme där då. När du har... Jag provar på svenska där också då. Jo. Kan du säga mitt namn? Har du följt med den här dockan hit? Vad heter du? Du skriker hela tiden. Kan du prata tydligt till oss så vi vet vem det är som är här? Okej, vi lyssnar här.
Jag sätter mig så himla lågt i tak så jag måste sätta mig här. Okej, spela upp det. Kan du säga mitt namn? Har du följt med den här dockan hit? Vad heter du? Du skriker hela tiden. Kan du prata tydligt så vi vet vem det är som är här? Viska någonting. Ja. Jag hör inte vad han säger bara. Den här dockan stirrar hela tiden. Jag vet inte blicken. Om man går och tittar på den då. Nu är det som lite så här lazy eye. Som att den tittar ner så här lite halvt. Och sen när man kommer närmare så känns det som att den tittar upp på en. Ska du testa det? Vill du prova att se? Eller har du sett hur det ser ut där? Ja. Alltså det är som att den följer den. Jag provar en folderscript här Rickard också. Ja. Ta ner den där basketbollen där, för den satte jag upp. Och så Har du satt den där dit? Ja. Jag tyckte den sa mitt namn väldigt tydligt där. Can you do something to that one? Can you make the teddy go off? I throw the ball at it so will go off. Nej. Jag får inte igång folderscripten nu. Okej. What's my name? Do you know me? Känner du mig? Vem var det som sa mitt namn precis? Ingenting. Nej. Kan du knacka så här till oss? Can you make 3 loud bang? Ingenting. Syrsorna slutar. Ska vi gå ut då? Okej. Det känns ändå som att någonting är ju på gång. Alltså jag tyckte den sa mitt namn supertydligt. Och sen blir det svårt att höra EVP när vi sitter. För när du kommer hem sen, ni kommer analysera det här. Så det kanske blir tydligare, hoppas det. Ja, alltså det är ju något som säger någonting. Ja. Det är jättesvårt nu. Men någonting viskar ju till dig när du också pratar svenska. Mm. Så den här energin förstår ju dig. Så vi får se vad svaret är. Ja, och det är det som är så intressant. Många frågar oss varför pratar ni svenska, engelska, varför pratar ni inte språk när ni är i det? Det spelar ingen roll egentligen. Nu kommer det sig naturligt att vi pratar engelska när vi är i USA. Vi kan ju språket självklart så då provar vi det. Men det är så spännande ändå att det kommer igenom svar när jag ställer frågor på svenska också. Och det är väl så, det är en teori att när man väl är vad man är, då spelar det ingen roll vilket språk. Nej precis, du kan inte prata vilket språk som helst och man blir förstådd. Ja. Sen är det ju så här, vi kommer in hit, de kanske vill säga något på sitt sätt. Så det spelar ingen roll vad vi snackar för språk, de kommer ändå säga sina saker. Mm. Men vi har ju kört live härifrån. Så vi vet ju när vi tog in tjejerna, då blev det ganska lugnt. Jag tycker det var hyfsat. Vi har en som skriker fortfarande men... Vi gör så då för att Vilma och Johanna går in. Ja. Vi övervakar så är ju nu Lenny och Johan också. Jajamän. Så att vi går ut till dem och så får tjejerna gå in då med dig Viktor. Jag känner mig faktiskt ganska hotad idag. Eller ett försök från andarna här att hota mig. Och att antingen så slår det på det sättet att jag blir väldigt svag idag. Eller att jag får mycket mer kontakt än igår. Så att det ska bli spännande att se. Just här när jag kommer in så är det ingen skillnad i energin från igår. Men jag tror att det kommer bli ju längre in vi går i rummen typ. Men vill du ha med dig någon utrustning? Alltså jag vill typ ha den här. Jag tycker att jag hör saker hela tiden, men det kan ju vara utifrån också. Okej, jag vill gå in här. Det är definitivt någonting här inne. Ja, något otrevligt. Och jag får som ett tryck över huvudet, eller att det liksom, jag vet inte, att man drar mig i håret, typ i hårrötterna. Så jag känner mig dragen att gå in dit, så att jag kliver in. Okej.
Det är garanterat någonting här inne nu. Något väldigt mörkt. Men det är en annan energi från vad vi har haft här innan. Alltså det är en helt annan energi och något mörkare som påverkar mig väldigt mycket. Och det är så konstigt att jag dras in för att jag känner att det tar stopp här, men det är ändå någonting som försöker påkalla uppmärksamhet. Det är en manlig energi här inne och jag hör morrljud. Jag får stickningar i hela kroppen, alltså det påverkar mig jättemycket. Så fort jag ska prata så får jag liksom en ny känsla i kroppen. Men det är i alla fall en manlig energi. För det jag såg var i alla fall en mörk skugga, ganska lång, som står och tittar på 2 barn som ligger i den här sängen. Och jag ser det som att det spelas upp igen, alltså att det här har hänt och att det är liksom en energiminne heter det. Och att han liksom står och tittar ganska aggressivt och han visar också hans ögon att de lyser någon färg. Och det här ser inte jag som en människa, alltså en människa som har levt, utan det här är ett väsen som är kopplad till området runt om här, som har hamnat här och står liksom väldigt hotfullt. Den säger också, den ber mig att du ska sätta dig där. Den ber mig att Den sitter på stolen. Ja, för den sitter och väntar på att jag ska ta in dig dit. Nej. Den sitter verkligen på stolen. För att han sitter liksom, och nu är han på mitt huvud, eller jag känner att han pillar mig i håret. Men han säger att få hit någon att sätta sig i stolen. Så visar han hur han kommer. Nej, han pickade mig precis. Alltså så här jättetydligt. Han drar ut armen. Ja, han pickade mig jättemycket på axeln. Okej, jag ska bara försöka. Så. Så försöker tolka vad han försöker säga. För att, alltså, det är som att han har ställt sig upp. Ja, för han morrar bara. Alltså, det är jättehotfullt. Och han säger då, om ni behöver offra någon, få någon att sätta sig i stolen. Men han är tydlig med att jag ska inte sitta där. Alltså han säger att någon ska sitta här. Så att jag tänker att senare när vi är flera, eller när någon annan går in, att man måste prova sitta här. För att han tjatar om det och att då kommer ni få se någonting liksom. Du som är i garderoben som vill att jag ska gå in dit. Kan du först i så fall antingen få den här att gå igång, att du kommer mot oss, eller göra så att bollen som ligger på stolen rör på sig, för då kommer den blinka och då vet även jag att du är där. Och så länge det här är här, det här onda som jag ser, så försvinner barnen. Alltså det finns inga barn här nu som kommunicerar till mig. Jag kan inte se dem. Jag såg dem lite ligga i sängen. Men de är väldigt rädda för det här. Och de vill gärna kommunicera, men de kommer inte komma fram så länge det här är här. Och det är bara i sekvenser som de kommer fram och visar sig. Så det är svårt att få kontakt just med barnen då. Det han säger så får vi se. Men det här har ingenting med mördaren att göra? Nej, det här är något annat som jag tror att det är kopplat till typ området och marken. Alltså någonting, att det här förflyttar sig mellan olika hus. Jag tänker, för historien går ju, eller det finns ju många olika, men en är ju att den här mördaren ska ha liksom gjort det här på grund av en mörk energi. Och det är också en gäst som vi är precis, alltså som vi är här, som har suttit i den här sängen och stuckit en kniv i magen på sig själv. Kan det vara den här energin de pratar om? Jag kände in 2 energier lik den här igår. Och de är ganska lika för de är mörka båda 2. Och jag tror inte att det är den här energin, utan det är snarare det vi har att göra med uppe som är det som påverkar. För det här, jag vet inte. Jag kan inte riktigt placera eller se att den skulle påverka det. Om du är så tuff som du tror så kan du ju få den där bollen att röra på sig.
Eller är du för svag för att göra det? Är du för svag för att göra ett ljud här inne? Ja, då tackar vi för nu så byter vi rum. Du som är där i garderoben får jättegärna komma in till oss här. Nu kommer faktiskt kvinnan i familjen direkt till mig, alltså mamman. Ja. Hon kommer och så är hon visar sig, hon är väldigt fint uppklädd, så går hon direkt till pianot. Så sätter hon sig och så visar hon stolt upp hur hon spelade och att det här betydde mycket för henne. Och hon börjar prata med mig som att det vore en andekontakt, alltså som att du skulle tillhöra henne och hon vill börja berätta om sig själv och så vidare. Och som sagt, hon visar sig väldigt finklädd och det här rummet var hennes space kan man säga. Alltså hon trivdes väldigt bra här. Hon börjar också prata om relationen till hennes man och där säger hon att det var svajigt och att de höll ihop mest för barnens skull, vill hon berätta. Jag fortsätter höra energin där i skrubben, alltså där inne. Intressant att köra Estes där inifrån. Det tror jag på, verkligen. I och för sig. Om någon av er kan komma in och ta med Estes grejerna. Så är den Johanna. Ja. Men sluta! Hörde du det? Det var en man som sa det. Johanna hörde jag. Vänta, jag måste bara... igen! Nej men gud! Vänta, jag får panik. Ja, ta det lugnt. Jag får säga mitt namn 2 gånger. Jag får panik. Vänta. Men om du känner panik och sånt där, då ska du inte göra det. Jag hörde, is this Johanna? Det här, nej fan. Och igen. Fast nu var Det som en kommer kvinna som sa att kommunicera med dig främst tror jag är mannen som är här inne. Och det kan också när du väl tar på dig hörlurarna att ibland så kan det uppfattas väldigt obehagligt. Jag vet det. Ja, för att alltså grejen var att jag var så nära en panikångestattack igår. Så jag vet att det är nära. Ännu närmare idag. Så jävla rädd. Okej. Is someone here? Ja. Och vad är det? Vad var det? Nej men jag vet inte. Det var ett skrapande ljud. Jag vet faktiskt inte om jag klarar det här. Okej. Ska vi börja med, för visst kan man göra så att det låter i den här, kan vi börja med att ställa frågor rakt ut, utan de här bara. Ja. Så får vi se vad som kommer fram. Jag tror man kan göra det. Ja. Är det du i garderoben som säger mitt namn? Who are you behind me? Det var svårt att tyda. Can you say it again to us? Who are you? Ja, nu har vi att göra med 2 energier här. Vi har dels en kvinna och sen också det i garderoben. Jag tror att de stör ut varandra lite grann. Men... Do you want me to come in the closet? Victor. Den vill ha en man. Det är det jag säger. Do you want just a man in the closet?
Who are you? Are you in here? Liv hörde jag. Liv, ja. Do you want us to leave? Gud, nu reser sig hela mitt hår på huvudet. Hallå? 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 Nej, alltså det är någonting som vill att vi ska in i garderoben hela tiden, men den vill ha in en man. Inte Vilma, så då tänkte vi först mig. Jag vågar inte efter min panikgrej igår. Men sen så har den velat haft in en man. Men den har sagt mitt namn 4 gånger. Jäklar. Så, Här sitter han. Ja, det är och det. vi har också fått uppmappat på att han sitter där inne. Eller det sitter där inne. Och det kan också bli beröring på benen för dig. Men jag tror att han kommer vara mycket runt ditt huvud så att du vet det. Nu sätter jag mig här. Det är någon som står precis bredvid dig. Okej. Här. Ska jag sätta igång? Den står och håller dig på axeln. Okej. Är det Men min... nu är den på väg lite mot Lenny. Ja. Jag tror att den kommer sätta sig på Lenny ganska fort. Alltså det är som att den står bredvid dig och tittar in på Lenny. Alltså som att ni står där tillsammans och tittar in på honom. Help. Good work. Thank you. Now you have Lenny in the closet and you wanted to show us something. Jag har ett barn med mig här kring, alltså litet, som tycker att det här är intressant. Och barnet står och tittar och undrar vad Lenny gör för någonting. Pratar inte så med mig, men visar sig att den står och tittar. Can someone here touch Lenny on his legs? Hello. Hello. Who are you? En jättemörk röst men jag hörde inte vad han sa. Can you tell us your name? Jag känner mig väldigt påverkad. Jag känner fortfarande in mina mediala förmågor, men jag känner mig typ lite yrslig och som att något försöker trycka ner mig lite, att jag krymper. Var det någon som andades? Who is in there? Men nu är det dock som att den... Alltså det känns som att den ändrar skepnad. Förstår du vad jag menar då? Att ibland står den rakt upp och ner och hänger på dig och ibland går den ihop till en mer spindelaktig grej. Can you go to Lenny? Du kan också prata med honom. Can you tell us something about you? Can you talk to us more? Wow. Det var en jättekonstig röst. Look to the right. Okay. Det är här ju. Are you touching Lenny? Wow. Va? Jag ser ingenting, men det är så, jag kan känna att någonting är här. Och nu ser jag någonting som hånler åt mig i dörröppningen här. Okej, who are you? I can see you. Can you tell us something? All the energies. Ja. Jag är slut i huvudet. Ja, jag förstår det.
Alltså det var så jävla obehaglig röst där. Men det är så svårt att uppfatta vad som sägs. Ja. Så jag kan ha missat saker också. Men det går så snabbt ibland. Ja. Verkligen. Ja, men bra jobbat. Nu har vi ju låst upp någonting som den här energin här inne bad mig göra. Att vi måste ta in någon där för att vi ska få ut någonting mer utav det. Hallå? Hallå? Ja, bra jobbat. Jag hörde lite grann när jag körde Estes där. Det började lite grann att jag kände av någonting här ute. Men inte så mycket kanske som kom igenom. Nej, och sen säger jag det också. Jag hör mycket men jag hinner inte uppfatta det och då väljer jag inte säga någonting. För att jag vet inte vad som sägs liksom. Nej. Men det pratas på. Men det går så snabbt. Mm. Det är ju liksom en konstform att hinna höra det här. Liksom. Det är det, så börjar man ju träna. Alltså ju mer man gör med det desto lättare blir det också. Exakt. Men jag tänker så här. Ni har ju varit inne ett tag nu. Och ni går ut och tar lite vatten. Lena, du är kvar med här inne. Ja, Så, för ni har ju hållit er här nere nu. Ja. Jag tänker att du och jag, vi går upp dit. jag går upp. Yes. Skönt. Funkar det? Verkligen. Bra. Lenny, Ja. det var du, jag och Viktor där nu då. Tjejerna var ju inte som sagt där uppe alls. Nej. Jag tänker vi går upp och så testar vi någonting. Att sätta dig där uppe vid vinden. Jag tänker att Inte vi tar... själv. Jag är med dig där uppe. Ja. Så att, men vi kör ingen spiritbox, ingen Estes-metod. Utan du ska få sitta där uppe med ryggen mot där den här mördaren ses stå inne på vinden. Många har ju testat det här och känner hur någon kommer upp bakom en. Ryser. Ja, och jag kommer köra EVP-session samtidigt. Men vi går upp. Tänker så här. Vänta. Ja, det var som att jag gick in i ett statiskt fält här. Det känns som håren så här, som att någon så här lätt på handen så här. Okej, thank you. Vi sätter stolen här. Ja. Så du kommer sitta med ryggen mot öppningen där mördaren var. Jag kommer flytta fluxen bara. Jag kommer börja först och bara ställa lite frågor. Alltså på ögonbindeln då. Ja. Okej. Har vi någon där bakom Lenny? Kan du röra hans rygg där? If you are behind Lenny, can you touch his back? Can you walk behind his back? Kasta ut ett föremål därifrån. En boll. Vad var det? Dutto. Can you knock on the wall? Jag vet inte om det är jag som... Men alltså jag känner mig iakttagen. Okej. Då testar jag kör en EVP-session vid dig nu. Så jag kommer ta fram diktafonen mot dig också. Are you behind Lenny? Bara för information, du svarar nej. Visste du att du sa nej? För du sa no. Va? Nej, 100% alltså jag ryser. Om inte du vet om det, du sa no. Du driver med mig. Nej. Svär på mina barn. Du bara, Du driver med mig. jag svär, det måste ha fångats det där. Du bara no. Vi måste lyssna på det här direkt i så fall. Are you behind Lenny? Oh my god. Alltså om inte du vet, om inte du vet, du bara, det där måste ha syns på kameran. För du sa till mig så här. Jag såg den läppar till och med. Nej. Ja, och det är inte ett EVP utan du svarar ju på en fråga. Jag upplevde det här en gång innan, det var i Borgvattnet. När Linda var med. När hon svarade på en fråga. När hon sitter i bordet i vandrarhemmet. Are you behind Lenny? Du sa no. Gud, jag vet inte hur jag ska hantera det här. Ja, det var om inte du vet om det så är det creep om någonting påverkar dig att säga no då. Men vi provar igen då. Men säg ingenting, det är EVP då. Utan ja, du säger ju vad du säger men. Are you behind Lenny? Can you scream at us? Can you touch him? Tell us your name, your first and last name.
Were you hiding here in the attic? Who are you? Okej, nu sa du ingenting. Det var sjukt. Okej, nu ska vi få lyssna på det. Du kan ha kvar binden då. Are you behind Lenny? Can you scream at us? Can you touch him? Tell us your name, your first and last name. Were you hiding here in the attic? Who are you? Ja, någonting svara. Men jag vet inte vad. Jag känner mig så här skrattig typ. Okej? Att du vill skratta typ eller att de Nej, men ska alltså, att jag Du inte ser kan- lite jag kan halvlur inte ut. ta det här på liksom... Jag kan inte ta det här seriöst. Ja, alltså, Jag ser att du är som att du vill skratta nästan. Det är ju också konstigt. Okej. Vi backar lite. Jag backar in i rummet igen. Du kommer sitta lite mer ensam där. Har vi någon där inne nu tillsammans med Lenny? Kan du röra hans rygg? Touch his back. Gud, så att jag inte får skratta typ. Can you shut the door in front of him? Oh my god. Close the door. He's laughing at you. You have closed that door before. Can you do that again? Smyg ut från vinden precis som du gjorde den natten där 1912. För över 100 år sedan. Med din yxa. Du slog ihjäl alla på den här våningen. Whisper in his ear your name. Are you hiding in there? Okej. Vi säljer nu då. Flytta in stolen lite grann. Vi är kvar. Går du in längre in nu. Och se om det är något mer som händer. Ska köra en till EVP härifrån. Hallå? Nu har du Lenny för dig själv där inne. Jag kör en EVP här ute. Are you in the attic with Lenny right now? What do you want to do with him? Are you the killer? Or are you connected to the Sally house? Do you like to scare people? Scream out your name. Jag spelar upp det. Are you in the attic with Lenny right now? What do you want to do with him? Are you the killer? Or are you connected to the Sally house? Do you like to scare people? Scream out your name. Jag känner som att dockan rör på ögonen. Titta, det var det jag sa innan också. Den tittade på mig och sen när jag reste mig upp, kolla in i ögonen på den, så känns det som att den följer dig med ögonen. Ja, det är det. Det är så sjukt. Det är fruktansvärt sjukt här. If you are the killer that you say that you are, do you have the power to close the door to the attic? Who are you? Show yourself with Lenny like a shadow or like a bright light. Kasta någonting där inne nu. Okej, vi testar så här bara. Du sitter kvar där eller? Ja, vad är det va? Nej, vi ska bara backa. Om du ställer dig här Viktor. Så får du... Om du ställer dig här borta. Lite mer till vänster. I will do this one more time. Are you sitting on the floor with Lenny in the attic right now? What do you want to do with us? Förstår du när jag pratar svenska med dig? Kan du kasta en boll där inne så att vi hör det? Om du säger att du är mördaren, säg ditt namn i så fall. Och vill att vi ska lämna den här byggnaden. Provar.
right now. Yes! Hörru! Förstår du när jag pratar svenska med dig? Jag har kastat en bomb där inne så att vi hör det. Om du säger att du är mördaren, säg ditt namn i så fall. Jag vill att vi ska lämna den här byggnaden. Men hörde du? Yes! Alltså det var jättemycket. Alltså, wow, vilka Jag får rysningar. där igen. Okej. Are you sitting on the floor with Lenny in the attic right now? Hörru, yes! Oh my god! Förstår du när jag pratar svenska med dig? Jag har kastat en bomb där inne så att vi hör det. Om du säger att du är mördaren, säg ditt namn i så fall. Jag vill att vi ska lämna den här byggnaden. Han säger någonting. Yes. Men hörru, yes! Jättetydligt. Kan du göra någonting här inne då? If you're sitting in there with Lenny now, throw something on the floor. Jag tar upp den här bollen nu och kastar den här. Ja, gör det. Gör det en gång till. Ta upp en boll och så kastar du den. Wow, vänta. Ja, det var en till boll där. Oh. Do you want us to close the door? Nej, nej. Ja, gör det. Ska jag prova? Ja, ni får inte gå här. Ja, vi står bakom. Vi stänger första dörren. Okay. We're gonna do a EVP session again. Now you're like when you were waiting for the family to sleep. Are you in with Lenny right now? What do you want to do with him? Can you show yourself to him? Tell us your name. I command you. Put up there. Are you in with Lenny right now? What do you want to do with him? Can you show Murder yourself him. to him? Tell us your name. I command you. Han viskade. Öppna då. Vad fan sa du? Hörde du? Oh. Vänta, jag måste spela det en gång till. Jag drar ner hastigheten. Are you in with Lenny right now? What do you want to do with him? Can you show yourself Han to him? skrattar ju först. Tell us your name. I command you. Någonting viskningar. Det får vi analysera sen. Jag skiter i det här Ja, nu. skjut. Du kommer ut därifrån. Det är så här. Ta med mig den här också. Vi går ner till bottenvåningen. Det var så jävla illa. Gör det? Åh, Spyfärdig illa eller? spyfärdig illa. Okej, Niklas kommer in. De andra, nu gick Tony och Lenny ut och jag har gått in i det. Jag ska bara, själv tänkte jag lite grann. Jag ska placera ut ett instrument. Det är jag och Victor såklart som är här inne. Och jag ska testa att sätta mig i soffan där. Starta polterscripten och säga att de vill säga någonting mer. Men ska också sen testa ett EVP-session och se om det är något som vi pratar med mig. Så jag tänker jag fokusera lite på bottenvåningar. Och här har vi ett verktyg så jag kan starta igång rörelse, temperatur, REM-pod, EMF, alltihop. Så jag kommer dra ihop allting här. Och så köra igång. För det jag vill ha här är att om det är energi som sitter där. Jag ska sätta mig själv här. Då har den kalibrerat klart. Please join me in this room. I want to talk to the strongest energy in this room. Jag ser en tennisboll där under. Jag ska väl ha ut den.
So who is here with me now? Can you make that ball move? View. Slave. Titta på slaven. Och team. Ja, hela teamet har varit här inne. Control. Team slave view. Alltså det är nästan som att jag har full kontroll på hela teamet. Can you make a loud bang? Where are you now? Assault, attackera. Okej. Do your worst. Gör ditt värsta. Move a chair. Nail. Nagel. Eller spik. 17 years. 17. Enjoy. Port. Enjoy port. Surge. Surge. Throw a nail. Kasta en spik. Kasta på någonting här inne. Throw something. Can you sit in that chair? So I know that you are here with me right now. Are you upstairs? Så assault var ett av orden. Attackera. I will start something so you can talk to me through this device. I will hold it in my hand. If you don't want to talk to me, knock it out of my hand. Are you here in this room with me now? Can you say your name to me, please? Did you die in this house? Are you from a Native American burial site? Can you influence people to do bad things? Coolt när jag sa det, det kändes som hela soffan gungade till. Och den här är ganska stabil. Okej, jag lyssnar igenom det, ser om det är något som är här med mig. Are you from a Native American burial site? Can you influence people to do bad things? Ingenting. Vi går upp, Viktor. Vi ska gå på övervåningen. Ingenting där nere. Nu ska jag testa om jag får det. Om det är här uppe. Energin är. För vi har hela tiden dragits hit. Vi dras till vinden. Vi har den hemsökta dockan. Så jag provar en gång till och sen är det någonting. Så vi säger här då någonting. Is there something evil up here? Is there a dark entity that moves around in here? Can you hurt people? Provar vi där. Ingenting nästan där nere. Några små viskningar. Nu ska vi se om det här uppe det är. Is there something evil up here? Is there a dark entity that moves around in here? Can you hurt people? Shut the fuck. Alltså, det var verkligen som att sluta snacka. Okay, can you do something? If you want me to shut up, make a instrument go off. In there,
or something, throw something. I hear you, but I can't see you. I can't feel you. You're just talking to me. Throw a ball at me. What can you do? Are you touching my back right now? Det blir som en kall punkt, som att någonting stack till här. Det här är väldigt intressant. Man är på det här stället, det finns mycket historik, det finns allt det här, men det är någonting som pratar om håll tyst, get out, men vad det är. Och jag tror inte det är kopplat till det här som hänt med familjen överhuvudtaget. Jag tror det är någonting helt annat. Vi har ju den hemsökta dockan här inne. Så det vore intressant om någonting kunde komma ut flygande mot den. En boll eller en nalle eller någonting som går igång där inne. Jag tror vi ska göra så här. Det sista vi ska göra nu innan vi lämnar det här. Jag ska sätta mig på den gungstolen. Jag ska prova sitta. Det är inte världens bästa stol. Jag ska sätta mig där. Sen får någon komma in och ställa sig frågor. Ska jag köra en STs metod på den stolen. Så får det bli kanske det sista vi gör. För nu vill inte den energin. Det känns som att den bör gå ner. Den bör bara säga gå ut därifrån och håll tyst. Så vi testar det. Vi går ner så kommer det komma in någon som kommer ställa frågor när jag sitter bara. Come, en kvinna. Det var tvärstämmigt. Okej, han inte ens säga. Okej, the woman that just say came. Who are you? Vem är du? She's crazy. Okej. Who is the lady? Jag ska ta bort det här skynket nu från fönstret, från glasspegeln här. Show yourself to us in the mirror and come out. Leave. Why do you want us to leave? Away. Why are you saying this? What's your name, the woman that speaks right now? Barnskrik. Okay. What was the name of the girls that was murdered in here? Vad är namnet på de här flickorna som är mördade här? I put a needle in you. Okay. You want to do that? Var det jag kände innan? Kände du av det? Ja, jag fick ju massa stickna stora. Gjorde det? Okay. Who do you want to put a needle on? Or in? Who the hell is that? Vem menar du? Är det jag eller är det han? Victor? Okej. Han pratar om dig nu. I see you. I want her name. What name? Them. They are the children that got murdered here is Ina and Lena. The thing that's talking right now. Throw something in here. You're just talking, you don't do anything. I will. Okej. Det var lite sjukt. Okay. If you want to do that, you have to do it right now. If you're under the floor, if you're on the bed, can you please touch the balloon thing and make it shine? For you. Yeah, do it for me. Let it go off behind him. At home. Who are you? Tell us your name. You can't catch me.
We don't want to catch you, we just want to speak with you. Are you stuck in this house? You have to look. Where do we have to look? Where are you? Where are you? In the mirror? Or in the dolls in here? Are you attached to one of these dolls? You are looking at the dolls. Can you make them move? Rör den här dockorna. Där du är. Is it that one? Ain't gonna happen. You have to. Is it that one? Is it that one? Or the one with the curly hair? This one? Or the one sitting behind in the corner? Du säger mycket, pratar mycket, men du gör inte så mycket ännu. Gör någonting inne, gör en hög smäll, knacka i möbler. Som jag gör här. Tavlor, kan du få ner någon från väggen? Can you throw down the paintings? I don't think that you have the power to do anything physical. Jag tror inte du kan göra någonting fysiskt. For me? Can you do it for us? Do something in here. Do you want us to leave this house? Vill att vi ska gå ut härifrån? Hej. Hej. Vem är du? Förstår ni, jag pratar svenska också med dig. Vem är du? Det är lite kallare inne, känns det. Kände det bara börjar rysa här. Kanske något händer då. Okej, I can feel you now. Jag känner dig, jag kommer fortsätta prata på svenska nu. I'm inside. Ja. Jag kände av det precis innan här. Alltså jag känner... Ljummen. Så. I can feel you now. Take my energy, take the batteries from the camera and take all energy from Niklas and do something. Det är nästan så att jag går in i ett kallt fält precis här i sidan. Rys i ansiktet till och med. Who are you and what are you doing in this room? What are you doing in here? I'm channeling. Channeling. Okay. You should get in there. Okay. I go in here. Gå in i garderoben då. I'm sitting right now. Are you here with me? Inside. I'm inside. 21,5, 21,4, 21,3, 21,2 i graderna. 21,1. Can you make the temperature drop? Now you get your lesson. Now I get my lesson. You ain't doing anything. Du gör ju ingenting. We will soon leave this place. So if you want to do something, you have to do it right now. A demon. Demon. Okay, if you are that, what's your name? I command you to tell us your name.
Okay, I will soon abort this thing. Do you want to tell us something? Some last words? Okay. Gick det? Ja, bra. Det känns som jag sov. Men det var intressant när de sa att du kände som att du sov. För det är här han la sig, den här killen, från en annan utredare som fick en kniv i bröstet. Han det här? Han såg ljusfenomenet här, som det Viktor är. Och sen så bara den sista, sen vaknade upp och då ligger han, då har en kniv rakt i axeln. Okej. Det var precis som att jag vilat. Det är det första Estens metod har varit. Men jag fick en sån jävla bild bara av någonting, vad ska man säga, groteskt. Alltså tänkte jag en varelse, fast det var som en människa ändå, men det var munnen, allting var så fel åt ena hållet och saknades. Ja, jag fattar inte. Och då blundar man och så lutar man tillbaka. Och sen bara lyssna på. Sen vet jag inte, ibland så kommer jag inte ihåg vad jag säger, så det är det som är det. Få hus i världen har ett sånt tragiskt öde som X-Murder House i Villisca. Vi fick äntligen chansen att utreda detta mytomspunna hus med dessa tragiska dödsfall av familjen Moore samt de övernattade vännerna till barnen. Det är med stor respekt vi gick in i huset och vi kommer snart bli varse om det vi kommer komma i kontakt med. Det som är intressant är att vi hade samma doft i X-Murder House som vi kände av i Sally House. Nästan som att husen är ihopkopplade på ett paranormalt plan. Vi fick flera intressanta ord i de polterskripten som kanske har med morden att göra och även namnet Sally. Många ljud i rum som vi inte var i, fysiska beröringar och barnljud i huset gjorde detta till en av de mest obehagliga utredningar vi någonsin gjort. De EVP vi spelade in i ovanvåningen kommer att hemsöka oss under lång tid. Var det mördarens ord eller var det skrik från familjen som tragiskt tog sina sista andetag i detta hus? Namnet som kom igenom var Jacob Brown. Vad detta namn har för koppling till huset vet vi inte i dagsläget. Detta är en utredning vi aldrig kommer glömma. Man kan verkligen säga att det som finns här bokstavligen sitter i väggarna.